Om man inte kände Picco Troberg så skulle man kunna tro att det här var den gamle och havet. Men Picco Troberg, det var för 6 år sedan vart du folkpensionär. Hur har det påverkat ditt liv? Ja, det har förbättrat min ekonomi. Då får man ju dels någonting som heter folkpension och så får man någonting som heter ATP om man har varit arbetsam i livet. Det får jag. Men skulle man livnära sig på de pengarna, då skulle man nog inte livnära sig så länge, för jag får ut en 10 000 kronor i månaden och det räcker ju knappt till hyra i dagens samhälle. Men som tur är så har jag en privat pensionsförsäkring också som jag har sparat på hela livet, så jag lever ett ganska bra liv. Man säger då att det finns två saker som driver en människa. Det är bekvämlighet och det är rädsla. Och bekvämligheten uppnår man ju, det får man ju då när man har kanske uppnått sina mål och lägger sig och lutar tillbaka. Och rädslan får man när man känner att det börjar, ja, att man får hänga i då bara för att kunna behålla det man har byggt upp. Känner du att det är ditt liv både bekvämlighet och rädsla nu för tid? Nej, ingen del. Då. Så bekvämlighet, ja, det är ju mera vad man har för hårdvara, hur man bor och vad man har för bil och så vidare. Det är ju bekvämlighet i mitt liv, om man har något fritidsställe och man har båt i sjön och så vidare. Rädsla lever jag inte med, för då skulle inte livet vara vidare kul. Utan jag drivs av att få arbeta vidare, vilket jag gör trots att jag nu är 71 år. Jag jobbar på, jag tycker livet är kul, för jag är på kontoret klockan 8:30 på morgonen, sitter till 6 på kvällen. För jag tycker det är kul. That's it. Och när vi tittar på din resekarriär, för det är egentligen där du är mest känd i alla fall. Även om du är affärsman, fiskhandlare, entreprenör, mässgeneral och ja, det mesta. Så de 9 SM-gulderna, eller var det 9,5? Nej, det var 9 SM-guld. Det var 9 SM-guld. Mm. Och de tog du, hur gammal var du när du tog första och hur gammal var du när du tog sista? Sen 1962 var det när jag vann mitt första. Då var jag dryga 20 där, va. Och sen tog jag mitt sista, och det kan man ju idag säga blev sista eftersom jag slutade åka här så vill. Då tog jag 1967 tror jag var det jag vann. Svensk mästerskap med en Porsche Carrera 6. Mest var det ju med hundkoja då. Det vet ju nästan alla inom motorsporten. Det får man ju ha än idag. Alltså, det var ju du som åkte hundkoja. Jag var ju fabriksanställd under många år hos importören BMC Sweden AB då. Och där vann jag ju i stort sett allt under några år. Ett år vann jag 4 svenska mästerskap, varav 3 med hundkoja. 2 på vintern och 2 på sommaren. Då var det full fart, verkligen. Men du hade en intensiv karriär mellan 20 och 30 år. Och tittar vi på dagens reseförare så flyttar de knappt hemifrån förrän de är 30. Och de håller på till 50, verkar inte vara någon ålder för att hålla på nu för tid. Vad är skillnaden idag tror du mot vad det var då? Levde ni hårt under kort tid eller var det den tidsandan att man ansågs vara färdig då vid 30 års ålder? Nej, det tror jag inte. Det tror jag inte. Men det är klart, tiden förändras, fordonsparken förändras och kunskapsmassan förändras. Och, ja, men på min tid när jag åkte det så ägnade jag mig en enda sekund åt att springa i skogen eller gå på gym eller någonting sånt där. Om jag tittar på min förare, eller före detta förare, min gode vän nu då, Rickard Lell, så springer han ju i princip en mil om dagen fortfarande trots att han är 40 plus nu. Det är många parametrar som gör att det blir stora förändringar liksom. Så att en 40-åring idag, han har väl kanske som en kondition som en 25-åring på din tid då? Ja, definitivt. Eller en 15-åring. Nej, jag vet inte ens vad jag var. Men det är klart att kondition inverkar på två sätt. Det ena blir ju fysiskt stark, men du blir psykiskt stark. Och då måste du vara om du ska vara på den nivån som återigen som Rickard Rudell är då. Som är, anses ju som en av världens bästa resebilsförare inom sin kategori, alltså standardvagnar. Annars så satt han ju inte i ett fabrikstid och åkte världsmedskap i BTCC. Och om vi tittar då på, om du ska ge ett bra råd till den som vill hålla på i den här branschen, är det att se till att ha rätt föräldrar eller ha rätt inställning, eller vad är en grundläggande grej på dem du har sett? Ja, liksom? Det här med att ha rätt föräldrar, det har man ju alltid sagt, det har ju varit jättebra. Då skulle jag ju inte sitta här. Jag har ju aldrig haft rätt föräldrar, för jag har bara haft en mamma. Det var inget fel på min mamma. Jag har aldrig haft någon pappa. Och det var ju en taskig början.
Så det där kan man ju helt utesluta. Jag tror ju om man ska bli duktig, sen spelar det ingen roll vad det är, om du ska vara reseförare, så måste du fokusera på det du vill bli duktig på. Måste verkligen gå in för det, va? Jag ser ju många av mina ungdomar reseförare. En del fokuserar, en del leker. Man kan väl säga att de som fokuserar och de som går in för det här, som Mattias eller Rickard som båda började hos mig. De fokuserade redan då på vart de ville komma. Och det är ju grunden. Du måste fokusera på vad du vill. Ja, men låter bra. Och nu, det senaste projektet då. Du har ju alltid något nytt på gång där. Jag såg en liten broschyr här. Kan du presentera det projektet? Ja, det är alltså annat. Mitt senaste projekt, det är ju egentligen min gymnasieskola nere i Vetlanda, som jag är oerhört stolt om aldrig över. Den är ju igång nu, alltså en treårig vanlig gymnasieskola, men med spetskompetensutbildning för blivande resor, rally och motorcykelmekaniker. Det är ju jättespännande, för den viktigaste tillgången i ett reseteam, det är ju faktiskt mekaniken. Men det senaste annars, det heter då, som du ser här, Classical Supercar Rally. Och det är precis som du själv sa, det är typ Mille Miglia som ska gå nästa juni, som Stanley Dickens och jag, en kompis, Le Mans-vinnaren, den känner ju väl alla igen det namnet, jag håller på att kuckla, men jag ska få ihop. Då ska vi åka runt halva Sverige med fina bilar, Ferrari-bilar och Bentley-bilar och Maserati-bilar, Lamborghini-bilar och whatever. Och bo på de bästa hotellerna runt Sverige, äta den bästa maten, dricka de dyraste vinerna och ha förbaskat trevligt. Och det är ju sånt som livskvalitet, det är kul att verkligen få jobba med.